Bock nicht so, so viel wie auf dem Feld. Wir haben halt einfach engagiert und wir haben schon Match. Anschlag, ist die kommen auch okay, ja, nein. Du hast auch schon zusammen ein bisschen vor. Du er mehr, du er spiller, du har vänder väldigt mycket boken, du vill inte läsa spelet, du vill andra bollar, liksom vad kan ske? Du skrev ett spelet, vad kan ske nästa fas är väldigt på, men det är okej det jag ser, absolut okej. Resten är stort sett dräffa. Resten av andra är långt under pari. Ballen, du kan ta med delen i första gruppa. Då är det nog inklippen, de andra är vanskelig att göra med. Resten är dräffa. Och kommer jag, spelar bort barn. Kalle, jag har inte sett det skriva enda, det kan inte, jag har inte sett ett av intensitetsaktion. Veldig litt det samme. Thor var litt sliten av forrige match, og du finner frem råskapen i det. Du har mer enn å gå første frem i det her. Du har spilt 60 minutter i dag. Du har mer enn innenbordsen du har nå. Henke, når du vinner banen, så må du få spilt den ifra deg tidligere, for du blir rett på tempo, gang på gang på gang. Da må du enten ut med revet, ut med armene og være sterk, og ta vare på den, eller så må du slippe den.